Jag hoppas att ni tar in det här nu, för det här är 2021s sista adventskalenderöppning för i år. Eller det är, ja, det är slut nu. Idag så ska vi öppna den här. Det här är 24 Moments of Beauty av Estée Lauder Companies. Det är märken som Clinique, Estée Lauder, MAC, Glam Glow, Smashbox och Origins i den här. Och den här kom här på slutet och jag kunde inte öppna den, för ni är så många som har frågat efter den. Jag hoppas att den fortfarande finns i lager. Jag beställde den samma sekund som den släpptes och den kom för 2 minuter sedan här hemma. Så att jag hoppas att den finns kvar i lager när den här videon går upp. För att det ser ut att vara en riktigt trevlig kalender. Jag beställde den och tänkte, fan, nej. Vi ska spela in, jag hade redan bestämt att idag måndag när ni får den här videon. Så ska vi spela in sammanfattningen på kalendern. Det är färdigt nu. Men så bara, nej, jag vill vänta på den här. Så när den här är inspelad idag så ska vi spela in sammanfattningen på alla kalendrar 2021. So I am very excited. Men nu hoppar vi in i den här. Och all energi och tålamod för adventskalendern är över nu. Om du inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Jag har öppnat över 100 adventskalendrar i år. Året runt så gör jag skönhetscontent. Så då vill du definitivt se, så glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte också bort att jag har massor utav adventskalendertävlingar igång. Ända tills på lördag, den 20. Så nu tycker jag att vi hoppar in i dagens video. Det är alltså 24 moments of beauty. And it better be good, because I don't have time for this. I den första så har vi Origins. Origins adventskalender var ju lite av ett skämt i år tycker jag. Och det här är deras Clear Improvement Active Charcoal Mask. Det här är en lite för hård mask för min hud. Det är en djuprengörande chopala. Den är jättetrevlig men inte för mig. Inte för min torra hud, inte för min torra känsliga hud. Med det sagt, supertrevlig. Helt ok storlek. Den här kalendern är inte jättedyr, men inte heller jättebillig. Men angående priset och värdet så, I don't remember. Det kommer jag lämna här nedanför i beskrivningen. Det är slut nu. Jag är färdig nu. Jag tänker inte ursäkta mig själv mer. Lucka nummer 2. Där har vi en till Origins. Och det här däremot är enligt mig Origins bästa produkt innan de formulerade om den. Och helt okej efteråt. Det här är Origins Drink Up Intensive Overnight Hydrating Mask with Avocado and Glacier Water. Den här är kanon, men den är inte lika bra som innan de gjorde om den. Med det sagt så tycker jag fortfarande om den. Och kör den här först, tvätta av den, kör den här och gå och lägg dig. Och du kommer vakna upp med baby skin. For show. 2 Origins luckor i rad alltså. Ska vi se här. Här ser det ut som att det är någonting från MAC. Vi har fått ett lipgloss ifrån MAC. Älskar lipgloss ifrån MAC. Alltså jag älskar ju allt. Alla läppprodukter typ ifrån MAC. Där är lipgloss, lipgloss. Är det den genomskinliga? Det är det. Fullstorlek lipgloss. Alltså jag har gått igenom, när jag säger att jag har gått igenom 15 såna här så överdriver jag inte. Det här är en absolut måste i vilken makeupartist pro kit som helst. Jag har använt den här över tusentals läppar. Och den är magnifik. Superkul, jag har inte den här i min vanliga kollektion. Så den ska jag definitivt behålla. Och lucka nummer 4. Största lådan i universum, kolla den här lilla där i. Okej, okay. Way to ruin the surprise. I was super excited and then I wasn't. Åh, kom igen. Vi har en extra dimension skin finish i A Natural Flirt. Jag tror inte att jag har några sådana här i min kollektion längre. Det här är alltså en, åh, oh, så pansy pants. En, det ser ut att vara en peach duochrome shiftig extra dimension extra dimension eyeshadow. It's fine. Det är i alla fall en färg som jag tror jättemånga kommer att tycka om. Vi luckar nummer 5. Ser ni ens någonting eller? Nej. Det är lucka nummer 5. Så har vi lite Clinique. Och jag har ju öppnat 2 stycken adventskalender från Clinique i år. Så jag känner mig ganska, oh, jag känner mig ganska sett. Men det här är Clinique's Moisture Surge Lip. Och den här är jättebra. Vi har fått den i full storlek. I love this. I will absolutely keep this. Den här är jättetrevlig. Det är alltså ett läppbalsam. Som är super och återfuktande. Och jag älskar förpackningen. Jag vet inte om ni tänkte på det eller om ni har sett den här innan. Den har en jättehärlig sån här. Ja, ah, jag älskar den här. Den här är skitbra. Också ganska glansig så den sitter fint över andra läppprodukter. Typ en läpppenna eller så. 6 har vi här uppe. Då har vi med Clinique då. Nej.
Vi har Smashbox, Always On Gel Liner. Älskar ju Smashbox också, men jag tycker att de är inte så jätteduktiga på ögonprodukter. Jag tror inte att jag har testat de här gel-linerna från Smashbox innan. Jag tror inte att jag har det. Jag skulle så gärna vilja testa mer från Smashbox, men jag vet liksom inte riktigt var jag ska börja. Det brukade ju vara, om man går tillbaka några år på min kanal, så brukade det vara en av mina absolut mest, gud vad svart jag hade blivit här under. Jag var ute nyss i regnet och då smetade det av sig. Men Smashbox brukade vara ett av mina absolut favoritmärken. Men någonstans så tycker jag att jag tappade dem lite på vägen liksom. I don't know. 7. Där har vi också, ja. Vi har Smashbox Primer. Det här är Photo Finish Smooth och Blur Primer. Det här är ju typ, det här måste ju vara Smashbox mest sålda produkt. Det här är en 12 ml, alltså typ en halv size. Mycket smidigare storlek. Väldigt populär för att jämna ut som en bra bas. Också utmärkt för folk som är känsliga och vill ha en barriär mellan sin hud och foundation. Supertrevlig, men ja, ingenting mer än så. Den är bara supertrevlig, men ja. I 8:an så har vi, jag är inte ett så stort fan av Glam Glow. Och Glam Glow får gärna prove me wrong, men jag har inte haft så jättebra erfarenhet av deras masker. Och den här speciellt, det här är super mud. Den här verkar typ alla älska och jag fattar inte, den gör ingenting och den bränner min hud. So I don't like that, men det är 30 gram. Med det sagt, det enda som jag vet att jag älskar ifrån Glam Glow är deras setting spray. Men jag skulle vilja bli motbevisad, så jag får se ifall jag går dit några fler gånger. Jag är inte så jättebig fan av de här maskerna. I'm just not. 9. Jag tycker inte att de är så bra. Oh, de kanske har släppt några nya som är jättebra, jag kanske har jättefel. Det var länge sedan jag köpte något från Glam Glow. Vi har också fått Moisture Surge från Clinique, deras serum i Moisture Surge. Och Moisture Surge är ju min favoritserie från Clinique. Och som sagt, jag har öppnat 2 stycken hela kalendrar med Clinique i år. Så vill ni se mer om vad jag tycker om Clinique, så är det ju bara att titta på de videorna snarare. Men trevlig. Absolut, en rolig produkt som jag tror att många kommer tycka om. 10. I 10:an så har jag, oh, den här är jättebra. Det här är Clinique's Pretty Easy Liquid Eyeliner Pen. Jag ska bara få in den här jävla luckan. Den är jättetrevlig. Det är mycket fullstorlekar den här, eller väldigt bra storlekar. Väldigt bra storlekar eller fullstorlekar. Det var jag lite, det trodde inte jag. Men det här är alltså en flytande eyeliner i svart som du kan måla en liten eyeliner på. Kul ändå. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det där, det är en väldigt bra mix av produkter som jag tror att väldigt många kommer tycka om. Liksom läppbalsam, primer, lipgloss, eyeliner, gelliner, masker. Det är en väldigt bra mix hittills. Det är jag lite chockad över faktiskt. I lucka nummer 11. Och är det, om det är Origins ögonkräm så blir jag så glad. Det är det! Det här tycker jag är Origins överdrivet bästa produkt. Det här är Ginseng Refreshing Eye Cream. Den är super ljusreflekterande, super återfuktande och helt magisk. Jag har redan sparat en sån här för mina kalendrar från andra kalendrar. Och jag har en öppen i mitt badrumsskåp. Och jag kanske har en till backup som jag hade sedan tidigare. Den här är supertrevlig under makeup och är super ljusreflekterande. Älskar denna från Origins. Det var jätteroligt. Ja, men det är en väldigt, väldigt trevlig kalender hittills. Det här, om den finns i lager så borde ni definitivt snäga upp det här fort. För att jag tror att den här kommer att sälja slut fort efter den här videon. Om det fortsätter så här bra. Lucka nummer 12 så har vi Sumptuous Extreme från Estée Lauder. Det här måste ju också vara en av Estée Lauders bäst säljande produkter. Jag har fått den här i, jag har säkert fått den 6 stycken sådana här i år i kalendrarna. Jag tror det. Supertrevlig, volymgivande, separerande mascara. Är den värd prislappen? I don't think so. Jo, ja. Alltså jag tycker jättemycket om den här. Och jag älskar när jag får den typ i Estée Lauders Blockbuster kit. För det är verkligen värt det när man får det som ett litet kit. Skulle jag betala fullpriset utan rabatt? Kanske inte. Men jag älskar den ändå. Gått igenom många också genom åren. Det har också varit en sån här riktig makeupartist favorit hos mig. 13 har vi lite mer Clinique i. Jag hade hoppat på en Moisture Surge Cream, men det här är All About Clean Cleansing Exfoliating Jelly. Spännande, har inte testat, har ingenting att säga om den överhuvudtaget. Men kul, en rengöring har vi ju inte fått. Och rengöringarna brukar vara otroligt populära från Clinique.
det här är min jättefina, den är holographic och så står det Costa Coffee. Fredrik har köpt den här till mig och det här går att ta av. Jag gillar att ha den. Den här Fredrik köpte mig i England på Costa Coffee. Mm. Jag är så törstig när jag pratar så mycket. Kanske inte i England förresten. Kanske på flygplatsen till eller från jobbet. Fredrik jobbar ju som sjöman för er som kanske inte vet det. Lucka nummer 14. Klinik igen. Det är mycket klinik. Hade de överlager eller? Nej, jag bara skojar. Jag bara skojar. Det här är Clinics High Impact Mascara. Och den här däremot, I would pay full price for. Den här har jag säkert också fått 6 stycken i kalendern i år. Det är en sån här riktig liksom poppis grej att slänga i kalendern. För de är så bra och väldigt väldigt omtyckta. Supertruper trevlig mascara. Och fullstorlek 15. Jag kan inte förstå att vi är på de sista 10 luckorna nu för i år. Alltså jag är så taggad, det ska bli så jävla skönt. Vi har fått en eyeshadow i, nej, vi har fått brûlée. Wow. Eller jag tror att man säger brûlée, men jag säger det i alla fall. Det är en satinskugga, perfekt för att highlighta brynbenet om man vill sätta sin ögonskuggsbas, om man vill ljusa upp locket. Också en fenomenal skugga som jag har använt jättemycket genom åren för att highlighta matt i ansiktet på en ljus hudton. Svinbra till det. Jag önskar att de gjorde den exakt den här i en större storlek så att jag hade kunnat använda det mer. Bara love that. 16. Lucka nummer 16 så har vi fått my favorite serum. Det är få saker ni hör så mycket som, fan vad mycket favoriter jag har här i ändå. Estée Lauder's Advanced Night Repair är också en av mina mest använda serum. Jag pratar om det hela tiden. Det här är ett sjukt bra serum. Jag får alltid jättemånga av dem i kalendrarna. Jag har 3 fullsizer stående där hemma nu. Och det är jättebra för att jag går verkligen igenom dem. Det är min sån här comfort serum. Jag vet att de alltid funkar. Och jag använder dem hela tiden. Supertrevligt. 7 ml är ganska litet. Men det är ett ganska dyrt serum. Så jag tycker ändå storleksmässigt att de inte är snåla i den här kalendern. Ifrån Estée Lauder så har vi också fått deras Daywear Sheer Tint Moisturizer SPF 15. SPF 15 är alldeles för lite. Det har jag aldrig. Jag har aldrig under 30. Jag är lite sugen på att testa den här bara för att se vad den säger eller hur den känns. Men det här är en 15 ml tub. Det är ändå en ganska schysst storlek måste jag säga. 18. I lucka nummer 18 så är det mer Estée Lauder. De har liksom inte spridit ut dem så mycket. Är det tanken att man vill ha 3 Estée Lauder? Jag hade velat ha en Clinique, en Smashbox, en MAC. Det här är i alla fall deras Foaming Cleanser slash Purifying Mask från Estée Lauder. Och det är en 30 ml, alltså inte en fullstorlek men en bra travel size. Rengöring som är en multi-action foam cleanser. Inte testat. Jag skulle dock gärna vilja testa mer Estée Lauder hudvård. Jag har pratat om det tidigare när jag pratat om Estée Lauder det här året. Att de verkar ha så himla mycket bra. Och ni brukar alltid komma med så bra rekommendationer. Jag kanske får göra det nya året det här. Men nu är det dags för 19. Clinique. Vi har fått deras Dramatically Different Lotion. Superpopulär. Måste också vara en av deras bästsäljande produkter. Jag hade hoppats att vi skulle få Moisture Surgeon för det är min favorit. Men den här är... okej, okay. Jag tycker att den här är okej. Okay. Jag gillar Moisture Surgeon mer. But it's fine, det är hur många milliliter? Också 15 milliliter. Det är bra, bra, bra. 20. 20 så har vi ett Velvet Teddy Matte Lipstick Mini ifrån MAC. Skitbra. Vi har inte fått någon Velvet Teddy tidigare i år. Vissa år får vi det 100 stycken. Velvet Teddy är ju en av MACs bästsäljande shades. Det är en väldigt varm, lite mörkare nude. Helt fantastiskt bra. Jag älskar den här storleken på MAC läppstift. Och den är jättefin. Här ser ni hur den ser ut på bilden här. Jag ska bara stänga den så kan ni få se. På en lite mörkare hudton. Hon är inte, ser inte ut att vara jättemörk. Men ja, den är jättefin då också som en uppljusande färg. Den här är älskar formulan på MAC matta läppstift också. 21. On 21 we have the Moisture Surge Overnight Mask. Vi fick massa Moisture Surge, men krämen kunde vi inte få. Why? Det här är i alla fall Moisture Surge Overnight. Jag dreglar lite igen. Overnight Mask. Oh. Moisture Surge är en trevlig serie, så I am not mad about that either. 15 milliliters. 22, 3 sista luckorna för i år hörni. Åh, vi har fått en full storlek till från Origins. Wow. Det här är Origins Ultra Hydrating Energy Boosting Cream.
Jag har inte... Det här är 30 ml. Jag tror inte... Jag måste lukta på den. Jag tror inte att jag har haft den här. Jag kanske har haft ett test eller så. Mm, luktar apelsin. Det är inte min favoritdoft, men luktar ändå fräscht. Jag har inte testat den här, men jag älskar ju ögonkrämen. Så det känns ju spontant som att jag skulle kunna tycka om den. Jag kanske får ge den en liten chans. Vad tycker ni? Ska jag spara den och testa den? 23, näst sista luckan för i år. Jo! Oj! Woo! Okej, okay, sorry. Super excited. Super excited over here. Vi har fått Clinique's Moisture Surge. Och det här är den bästa produkten ifrån Clinique. Den här är sjukt bra. Alltså sjukt bra. Det finns också en intens variant. Men jag älskar den här. Den är perfekt under makeup. Åh, gud vad glad jag blir. Älskar den. Okej, lucka nummer 24. Kom igen, något riktigt bra nu. Det känns som någonting stort. Ja, gud, jag blir så glad. Okej, älskar den här kalendern. Den kommer att sälja slut. Bra jobbat, Estée Lauder Companies. Vi har fått Max Prep & Prime Fix Plus. Det här är den bästa fuktgivande misten till makeupen. Alltså, det är inte en setting spray. De marknadsför det lite som setting spray nu för tiden. Men det här är en fuktspray som får allting att smälta ihop. Och det är helt fantastiskt rolig full size. Jag tycker att det här var en jättetrevlig kalender. Jag måste nog se om jag kan plutta in den här någonting i min sammanfattning. Men alltså, wow. I love this. Jag tycker att den är jättetrevlig. Vad tycker ni om den? Om ni är sugna på att handla den så ligger en reklamlänk här nedanför. Jag hoppas att den inte är slutsåld. Tack för att ni tittade på dagens video. Det här är den sista adventskalendern 2021. Nästa gång vi pratar om kalendrar så sammanfattar vi. Så tack så jättemycket för i år. Glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte bort att kika på de andra adventskalendervideorna. Och tävla för Bumbelens på de andra. För att jag vill att de ska få nya fina hem allihopa. Ha det så jättebra nu. Hej då.